Why'd you discharge your weapon? I ain't telling you shit. You ain't the Sarge. But I am. Well, you put a knife to my throat, sir. Almost killed me. What were you firing at, brother? I was charged by a wild pig. What were you doing out there anyway? I found the plane, sir. Rucker, tell me what you saw back there. Oh, Jesus. I think I'm gonna be sick. Easy there, sir. Easy. Let me help you. Don't touch me! Rucker? Morgan, help him out. Stay back. Stay back. Or I'll shoot myself. What the hell are you doing, Rock? I'm so sorry. Du jobbade i musik svängen va? Såg du det? Ja, jo, precis. Mm. Ska visa dig? De här styggingarna. Ja. Specialbyggda. Ja, men jättefina, verkligen. 8-tums woofer. Vilket ljud! 300 watt! Jag brukar säga grannens värsta mardröm. Jag kan tänka mig. Okej, okay. Halvkast nedladdning från Pirate Bay. Sorry. Från Pirate Bay? Ja, precis. Alla gör ju det nu, eller hur? Jaha, det gör de. Okej, okay, jag kan säga så här. Jag har betalt för så jävla mycket musik genom åren. Mm, jag har det. Men du, Hans, eller vad var det du hette? Mats, ja. Du jobbar som företagsjurist, va? Ja, precis. Ja, ja. Spännande. Sveriges riksdag. Det här måste vara jättespännande läsning. Vad gör du? Vad jag gör? Nej, jag tar för mig av ditt arbete. Jag tänker, du tar ju för dig av mitt arbete, så att... Nej! Vet du, jag har betalat för så jävla många advokater genom åren. Så det här kan du väl bjuda på, eller? Per, snälla. Hörrni, vet ni vad? Man kan ta för sig här borta av Mats arbete. Det är bara att ta med er, plocka på er och ta hem. Sorry. Vet du vad? Okej. Okay. Förlåt för... Vadå? Ge hit mina grejer. Dina grejer? Berätta om Christopher Hoas. Okej. Okay. Hoas kom till mig. Han var rädd för någon. Han behövde cash för att komma bort. Jag kunde fan inte hjälpa honom. Han blev fucking vansinnig. Jag hittade någon sån här kamera, en liten övervakningsgrej som han snodde och försvann. Fucking killed him. Yeah, I'm afraid you did, Simon. Please, don't. I did what you told me to do. I did. And now, you're gonna pay for it. Yeah. Come in. Hey. Ska se här. Robert och Roberta Robson. Vi avslöjade. Hur vet du vad vi heter? Ja, jag antar att det är ni eftersom ni har bokat en tid. Det stämmer. Det är vi. Ja, vad bra. Varsågod, sitt. Tack. Det finns stolar. Ja, vi ser det. Ja, ni får gärna sitta på stolarna istället för på golvet. Tack för erbjudandet. Wow! Ni är alltså här för att ni söker ett arbete? Nej. Nej? Vi söker två arbeten. Och för att vara tydlig, vi söker alltså inte arbete här hos er? Absolut. Precis. Vi vill arbeta någon annanstans. Ja, absolut. Men ni söker arbete här först. Varför det? Vi vill ju inte arbeta här, Javio! Ah,